Okej, får se då. Ja. Det här är en av våra nya låtar i RadioGamer. Det går att dansa foxtrot till. Kan du dansa foxtrot, Bengan? Nej, jag är inte 65. Fortsätt nu, fortsätt nu. Ja, nu går den. Slow, slow, quick, quick, slow. Slow, quick, quick, slow. Slow, quick, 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 slow. Nej, jag tappar bort. Fan! Quick,